Men nu står vi här med Fredrik Samuelsson, 10-kamparen. Ja, det är livat här inne, sa du. Det är full fart på friidrottsgalan. Ja, jo, men det är väldigt hög ut här inne. Men det är kul också. Hur är läget med dig då? Jo, men det är fint. Träningen rullar på. Ska på träningsläge snart. Så jag ska inte klaga. Vi är många som följer dig på Instagram. Du kör hårt nu. Ja, jag måste ju trycka upp mitt, vad ska man säga, varumärke. Och nej, men det är bara köra all in på allting. Hård träning också. Du får berätta lite vad du säger om det året du var bakom dig 2018. Vad den hårda träningen ledde till. Ganska nöjd ändå, antar jag. Jo, men det var en blandad säsong. Alltså, jag var på väg mot någonting riktigt stort i sommarens EM i Berlin. Och sen så kom en miss i stavhoppet. Vilket gjorde att jag tappade lite känning på topplaceringarna och föll ner till en 9:e plats som var 9 på EM är okej, men jag ville ju betydligt mer än så. Så att det var väl en stabil säsong med stabila resultat och mångkampserier, men utan den här träffen. Så jag hoppas att den kommer nästa år istället. Vad trodde du att det hade kunnat bli på EM då, om allting hade stämt för dig? Ja, alltså jag låg ju 4 efter dag 1 och folk började väl hoppas på medalj. Och riktigt, det gjorde vi. Exakt, det hoppas jag också i framtiden. Men riktigt där kände jag mig inte just i år. Men hade jag gått lika bra dag 1 som dag 2, då hade det väl kunnat räcka till en 4:e eller 5:e, 6:e placering. Så topp 5 hade jag bra känning på. Och så kom missen där och så följde jag ner lite i placeringslistorna. Men så jag var ju... Jag var ju väldigt besviken på ett sätt i och med den missen. Men det är så att tiokamp fungerar. Det är svårt att få allting att klaffa under de där 2 dagarna. Går det att beskriva för någon som aldrig hållit på med tiokamp hur det där egentligen är? Du gör en kanondag, levererar på högsta nivå i flera olika grenar och sen kan det ändå skita sig för att stavhoppet inte funkade. Det är otroligt svårt. Ja, och det är, du vill att jag ska sätta ord på det. Det är väldigt svårt. Sätt ord på det. Det är en berg- och dalbana, om man säger så, med tiokamp. Det är väldigt svårt att summera det, eftersom att det är verkligen sådär... Det är så mycket olika tekniska och explosiva moment som ska sitta under de här 2 dagarna. Så ska det sitta i huvudet också. Och som i stavhoppet, när det gick dåligt i början, då blir det kanske lite griller i huvudet. Sådär, och då kan det lätt gå... Då kan man lätt tappa under en gren och... Många brukar ju säga så här, många ser ju tiokamp på det sättet att går det dåligt i några grenar, ja men du tar igen det nästa. Men vi som håller på med det här, vi vet ju att alltså alla grenar måste sitta, så är det. Man har inte råd med någon miss, utan det är prestera som gäller i alla 10 grenarna. Liksom stabila resultat eller grymma resultat är det som gäller rakt igenom för att man ska få en toppen summa totalt då. Så att då... Ja, man har inte råd med en miss helt enkelt. 2019 då, vad tänker du om det? 2019 är ju väldigt, ser jag fram emot väldigt mycket. Det är dels inom museum i Glasgow i mars. Sen har vi ju våran gala i mångkamp, världens största gala i Österrike i slutet på maj. Det blir min 4:e start där. Och sen blir det förmodligen en gala i Frankrike också som jag missade i år på grund av sjukdom tyvärr. Där Maje satte världsrekord, den galan. Och sen är det ju VM i Qatar, slutet på september, början oktober. Så det är ett händelserikt år nästa år, där det finns många chanser att visa upp sig på den stora scenen. Lång säsong. Väldigt lång säsong. Jag tror det blir väldigt intressant att följa hur ens konkurrenter gör med upplägg och sånt. För att i och med att VM går så pass rekordsent så kommer man att få lägga upp hela säsongen lite annorlunda, tror jag. Så att det blir nog att man får dela upp sommaren i 2 perioder sådär, istället för att det går i ett från maj till september. Nu kommer det nog bli ett litet break däremellan och så tar man upp det på nytt. Så att det blir intressant och spännande att se också. Det ska delas ut en hel del priser här på friidrottsgalan på Berns ikväll. Det allra finaste priset är årets friidrottare. Vem ska ha det? I år är det bara en självklar vinnare och det är självklart Mondo och Duplantis. Varför? Nej, men hans... Alltså när vi satt där under stavhoppet EM, det var det mäktigaste jag upplevt som åskådare och supporter på plats. Det var
Nej, var helt, helt sjukt. Den där killen, han är... Alltså, det går inte att sätta ord på hans mentala styrka och så där. Alltså, han... Jag tror inte ens att han tänker någonting, utan han bara kör, och det är hans grej. Och han är ju, vad ska man säga, han är ju born to fly. Han är ju född för att göra det här. Så att i år har han varit bäst. Och hans EM-guld i år tycker jag ska räcka till årets friidrottare. Till sist bara, du som också hoppar stavhopp. Hans mamma Helena var med här nyligen. Hon är ju fystränare. Hon säger att Mondo är egentligen alldeles för spinkig. Han måste lägga på sig en massa muskler, då kommer han flyga ännu högre. Hur ser du på det att han är ändå, han är ganska så tanig men flyger ruggigt högt? Ja, nej, men när jag har fått höra vilka stavar han hoppar med så blir jag väldigt imponerad, för att de är väldigt långa och alltså hårda, styva stavar. Så att han, alltså med den kroppen så får han ju ut maximal effekt på de här stavarna. Så att visst, han kanske kan lägga på sig ett par kilo till, men hans styrka ligger ju i den tekniska biten, och där är han ju nästintill alltså perfekt. Så att det är väl lite ge och ta så där, men om man lägger på sig lite till så kan han ju gå på ännu hårdare stavar, och då kanske det här världsrekordet kommer ryka om några år. Det tror jag i alla fall. Tar honom med armbrytning? Armbrytning? Ja, så alltså jag får väl utmana honom nu när du har det på tal här. Ja, men jag tror att jag slår han i armbrytning, men inte så mycket mer än så. Härligt, Fredrik. Tack så mycket. Du får mingla vidare här.